Dag 10 mot Åre. Det har varit en väldigt behaglig natt. När solen gömde sig bak i Åreskutan vid 11-tiden blev det lagom svalt för att kunna sova. Och sen vid strax innan 6 så hade solen varit upp tältet så pass mycket att det bara var att stiga upp. Men det har varit en effektiv morgon hittills. Jag har inte varit så här effektiv någon gång hittills under vandringen. Så antingen så är det rutiner som börjar sitta eller så är det en längtan att komma till Åre och få vila lite grann. Så det blir att traska bilväg idag också. Jag befinner mig ungefär 7 kilometer från Undersåker. Och därifrån är det sen till viss del i E14 jag ska följa, men det finns en del mindre vägar som går parallellt med E14 som gör att jag kanske missar eller slipper den värsta biltrafiken. Så det var allt för mig för den här gången. Vi hörs. Ja, nu har jag kommit fram till Åre. Klockan är där med 00:30 på natten och håller på att ladda upp den första filmen från dagens, eller filmen från den första dagens vandring heter det. Så jag hoppas filmerna ska ytterligare ett perspektiv på hur jag har haft det under de här 10 dagarna då jag varit ute. Imorgon väntar en välbehövlig vilodag, så då kommer jag inte ta mig framåt på min resa mot Treriksröset, men jag kommer då inte bara ligga i sängen och slöja, utan jag kommer helt enkelt ta det, hitta på grejer ändå. Jag funderar på att ta kabinbanan upp till restaurangen några 100 meter från Åreskutans topp. De har premiär imorgon. Det hade varit trevligt att göra någonting sånt. Få lite höjd utan att behöva röra på sig. Så eventuellt filmar jag imorgon. Och eventuellt så är det inte. Det får ni se helt enkelt. God natt.